samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Ja, och idag har jag med mig som vanligt min underbara fina fru som joinar mig. Hej Malin, hur är det med dig? Hej. Det är bara bra med mig. Vad härligt. Jaha, Jajamän. vad har du gjort sen sist då? Ja, vad har jag gjort sen sist? Jag Det sa ju nyss det. Det vanliga. Ja, det vanliga och allt annat kommer jag inte ihåg. Det var det jag menar. Jag har som ett minne som en guldfisk. Ja. Numera. Nej, men du har ju jobbat så mycket så att det är ju... Ja, så jag har varit ledig nu i 3 dagar. Det är ju skönt. Ja. Vad heter det? Ja, men det är ju bra. Alltså, vet du vad jag har tänkt på? Vädret. Ja. Det har ju blivit helt CP. Alltså, det var ju svinkallt här för ett tag sedan. Ja. Och så bara nu, alltså jag kom bara på det nu när jag tittar ut. Och så bara nu helt plötsligt så droppar det och typ håller på att smälta bort. Det är så nice. Ja, Eller så inte. Nej, fast nu var det väl lite mer kyligt. Det får ju gärna hålla sig till 10 minus i alla fall. Så att vi får ha 5. vinter. Ja, 5. Ja, men, max 10. Ja, men 10 är ju ändå. Ja, det är som lagom. Man fryser. Man vill ju inte att det ska bli slaskigt. Nej, inte slaskigt. Alltså, det hatar jag. Antingen så ingen snö, lite snö, kallt och inte slask. Fast det som är fördelen när det är snö att det är ju inte lika jävla mörkt ute. Här uppe. Det är ju inte lika mörkt ute. Nej, jag vet. Ja. Jag fastnade och tittade på blomman. Jag såg det. Vad heter det? Ja, och världen är som den är. Den är upp och ner. Och fram och bak. Men vet du vad jag tänkte? Jag har ju inte kanske gått in på alla mina detaljer. Vi har ju pratat om skolan. Vi har pratat om lite grann när man jobbade och pratade lite om min uppväxt. Ja. I Chile när jag kom till Sverige och lite sådana där grejer. Men jag kanske inte har gått in riktigt på vem José är. Nej, det har du rätt i. Faktiskt. Är det någonting du kommer på så här som du tycker att lyssnarna ska ta del av? För om jag säger så här, jag har ju både varit en snäll människa och jag har ju varit en dum människa. Alltså i den bemärkelsen om man säger, jag har ju gått i mitten av den svarta sidan och den vita sidan och den rätta eller den fel sidan. Så att jag har ju som gått i mitten med en fot på varje sida. Ja, men du kan ju berätta lite grann om, visst det kanske, men det blir ju inte hoppa heller, men lite från när du var ung här i Sverige. För du kom ju ändå till Sverige när du var 11 år. Så ja, jag började väl redan med små grejer. Det var ju lite små snatterier när jag bodde i Vilhelmina. När jag var typ strax 11 år. Där på hösten och så sen kom man ju på den här briljant idén eller man fick ju lära sig att plocka hjorton, blåbär, lingon och såna här grejer som man kunde sälja. Jag undrar om du har berättat. Jag tror att jag har berättat, men jag tänkte jag drar det lite snabbt då, för att man orkade ju inte vara ute i skogen och plocka tack vare den där myggen. Man kan ju tro att de tillhörde SD redan då. De hatar ju mig, så att alltså myggen är rasister. Du får ju jäklar myggbett som... Ja, alltså en dag, alltså kommer du ihåg när vi var hälsa på din mormor uppe i Kaunis? Ja. Ja, där är du mitt ute i skogen. Ja. Vad hade jag? Typ över 100 myggbett och jag var ute kanske en halvtimme. Ja, de är ju inte små på dig heller. Nej, det blir ju som bölder. Man kan ju tro att jag har fått något Pesten typ. Pestbölden eller någonting. Ja, nej men då tänkte jag bara, nej jag vill inte vara ute i skogen för mycket. Och så, fast det är ju jättemysigt. Men då kom jag ju på den briljanta idén att man kan stoppa grus eller lite sand så att hinkarna vägde ju lite mer. Ja.
de kom på mig och allt sånt där. Och det var ju, det var ju lite dumt. Man var ju ung, man var liten, men ja, och sen var det väl lite små snatterier och sånt där. Och sen när vi flyttade till Luleå. Och då var det väl mer så här kanske att man plockade en cykel någon gång. Eller Är det du som är cykeltjuven? Ja, eller att man, när man gick på högstadiet så, det var väl mer på högstadiet än vad det var på mellanstadiet. Om Ja, man säger så. Ja, för det var ju då man började hänga med in i stan och sånt där. ja, Och då var det ju typ att man var inne på Domus, hette det på den tiden. Där Ja, smedjan är. ja visst ja. Och då var det ju, alltså det var ju 3 våningar. Själva Domus. På ovansidan så hade det ju kläder, skor och sånt där. I mitten var det lite, vad ska man säga, supermarket. Okej. Och så var det parfymeri på ena sidan. Och så kosmetik och sånt där. Och sen nedre plan, då hade de ju då lite sportartiklar och lite typ stegpannor. Alltså lite av varje, så är lite blandat. Som det är nu, fast allt var ju på ett och samma ställe. Ja. Det är ju då Coop som är nu. Det hette ju Domus på den tiden. Ja. Och då fanns det ju, då kom man ju på den briljanta idén att ja, men där kan man ju kanske ta någon parfym och lite grejer och sånt där. Och då började man ju sälja de grejerna. Man tog ju lite på beställning och sånt där. Okej. Av andra. Och då sålde man ju de grejerna billigt. Och det var ju som ingen stor grej så. Nej. Jag plockade väl. Var det larm då på den tiden? Jo, det var inte riktigt på samma sätt som det är nu. Då var det ju mer så här butikskontrollanter. Var det mer sånt då? Ja, det var på den tiden så fanns ju någonting som hette Cityringen. Det fanns ju då när jag jobbade på Securitas också på den efter längre fram. Och då var det ju väktare som gick civil. Och då var det ju, man tänkte ju inte på det, man visste ju som inte riktigt det. Men de här Cityringen var det ju en uniformerad väktare och så kunde det vara någon civil som gick ju. Och då gick de till alla butiker så här och visade sig för att typ skrämma folk i uniform. Ja. Och så hade lite med A-lagarna att göra och allt möjligt sånt där. Ja. Om folk var störiga och du vet allmänt så. Så som det går nu typ, fast de är ju inte så. De gör ju ingenting nu. Nej, men det är det jag menar. Alltså, nu är det ju de är ju bara runt smedjan, 2 stycken typ. Ja, men på den tiden då gick man själv. Alltså, då gick de själv. Sen var det ju en civilare och sen hade de ju backup om det behövdes och sånt där. Men ja, då gick man in på den här kosmetikaffären eller avdelningen. Och då var det ju som så här parfymer som man tog. Och jag var ju inte den enda. Alltså, det var ju flera av dem man var med som tog ju grejer. Ja. Men och så sen var det ju folk bara, men kan du fixa en sån där eller kan du det och det du får typ, vi säger att den kostar 500. Du får typ 250 alltså. Ja. Hälften eller 200 spänn eller något sånt där. Ja, det är ju snabba pengar. Ja, många. Alltså många saker. Ja, alltså, du kunde göra dig 1000 på en dag. Alltså, inte dåligt. Nej, inte när man är typ, vad var man, typ 15, 16? Ja, nej. Det är ju helt okej. Ja. Och för att inte ha haft, man hade ju inte pengar då, för föräldrarna hade det inte så bra ställt. Eller vi hade ju lägenhet, vi hade mat på bordet, vi hade kläder på kroppen och allt sånt där. Men det var ju som inte att det fanns till att man fick så här till extravaganta saker. Nej, skillnaden från när du bodde i Chile till Sverige, det måste ju ha varit en stor skillnad då. Det var en jäkla omväxling från att ha haft en egen chaufför till någon som lagar mat, städa hemma, till att alltid ha pengar om man fick det man ville, till att inte få det. Ja, gud ja.
Det kan jag tänka mig. Ja, det var ju samma sak där som i Vilhelmina. Nu hoppar jag lite, men började ju plocka burkar. För man bara, man tjänar pengar på det. Ja. Och så tänkte jag, men det är ju bra, det ligger ju inget skräp ute och sånt där. Då plockade jag burkar. Och jag ville ju göra Nintendo. Ja. Den första som kom. Och då var det ju som så här, då sa ju farsan bara okej, men du får ju då jobba ihop de pengarna. Mm. Ja, och så jag plockade burkar och det och så samlade jag ihop en hel del och så, för de kostar ju ändå ganska mycket. Det är ju någon tusing det kostade då, typ 3000 kanske. Ja. Så jag fick ju det som saknades av mina föräldrar. Och då fick jag ju min Nintendo. Så att det var ju... Ja, men det är ju också bra. Då märkte man också en grej, du vet, såna här läskebackar med glasflaskor på den tiden. Du kunde ju panta dem helt. Ja. Då satt ju ett snöre på skiten. Så att jag körde in dem i maskinen, blipp, blipp, drog ut dem. Så körde jag in dem igen och så blipp, blipp, ut och så körde jag in dem igen. Och sen gick man ju och växlade. De bara, gud, det var många backar du hade. Ja, och det var tungt. Gud, och jag kan tänka lilla José kommer där. Ja, det var ja, alltså det är ju såna här barndumheter typ. Men det är ju ändå, om man tänker så här, lite inkörsport. Du fick att lite smak. Ja, lite smak för att göra dumhet, alltså för att tjäna pengar. Ja. För egentligen, man ville ju inte, men allt handlar ju om pengar. Ja, och det börjar ju som så, och beroende på hur det går, alltså i livet, var man liksom hamnar. Ja. Det kan ju vara både att man råkar hamna fel, eller men vad det än är. Och då har du ju redan fått smak för det, där och då. Och så. Det är ju så, men som här då när jag tog parfymen och sånt där. Det var ju typ, jag åkte ju dit en gång. Okej. En gång. Det roliga var att den här civilväktaren då som tog mig, jobbade jag med sen. Jaså? Ja, det var lite sådär, fan vad lite pinsamt. Ja. Fast ändå, han sa ju ingenting. Eller något sådär att, det kommer du ihåg, nej, det var ju som inte något. Nej, men han tänker väl. Det var ju bra. Ja. På så sätt. Men då börjar man ju utveckla det här vidare och sånt där. Och så, då fanns det ju på Domusön här, om du köpte till exempel nere på sportavdelningen och du köpte sig en snowboard. Ja. Då fick du ju kvittot tejpat på snowboarden. Och då var det en sån där grön tejp där det stod kontrolltejp. Grönt. För att de skulle se när du går ut att du har betalat. Gud vad jag känner igen det där på något sätt. Ja, men jag har berättat det åt dig. Ja. Förut. Och så. Ja, men då vad heter det? Då började man ju. Då hade man ju någon polare som hade fått någon snowboard och hade kvittot. Och så då tog man ju det kvittot med sig. Och så hade vi plockat någon tejprulle från Domus där nere. Ja. Och då började vi ju smyga ut snowboards. Alltså, man kunde gå ut med en cykel, man kunde gå ut med en snowboard om man ville. Och så länge du hade den här remsan på, för de kollade ju inte så noga. Nej. De var ju mer godtrogna på den tiden. Ja. Alltså det hände, det var inte... Det var inte lika vanligt som nu liksom. Nej. Och då var det liksom, man tejpade fast den där och så en Borton typ som kostade 5-6 tusen spänn. Ja, men då gick man ut med själva brädan och så sålde man ju den till någon. Och så gick ju nästa in och gjorde ju samma och så ut. Jag tänkte säga det, ni måste ju ha varit några. Vi var några stycken, kanske 5-6 stycken. Det blir lite märkligt. Ja, men det var ju samma sak. Vi hade ju baggy kläder, alltså baggy jeans och så här hiphop-stil, skate-stil och sånt där. Och de här skatebutikerna som fanns då, jag hade ju praktik på en genom skolan. Och då gick jag ju faktiskt på, första gången var det när jag gick på högstadiet. Då hade jag på en butik som hette Off the Wall. Och då var det en kille från Australien som ägde den. Okej. Och då, men då var man ju där och sånt där, och det var ju kul. Och där tog man ju aldrig någonting, för det var ju liksom,
man kände ju dem. Man kände ju alla de här som hade de här butikerna. Ja. Men sen när det var en kedja som var lite större och så, då var man lite mer kanske inne i den här svängen. Då gick man ju och drog på sig för bag jeans och sånt. Det var ju dyra kläder. Dyra kläder. Och då hade man på sig såna här stora byxor och så gick man in, testade 2, 3, 4 par med sig in i provhytten och så drog man på sig 2. Och så under de här stora det syntes ju inte. Nej. Gick man bara ut, tog av sig, så krängde man iväg dem. Okej. Det var ju lite samma sak med skor till exempel. Ja, men jag hade ju mina skor och de var gamla och så där slitna. Då gick man upp på Domus. Då kommer jag ihåg, de sålde ju typ Adidas, Nike och lite sånt där då. Ja, men då bytte man skor där uppe. Lämna sina gamla och gick ut med ett par nya. Okej. Och så när man hade bag jeans så kunde man ju stoppa dem innanför. Och man drog åt bältet så att de satt ju vid midjan, om du tänker dig. Och så satt skorna fast med bältet innanför byxen och så tröjan över. Ja. Så det var ju den vägen man började få smak på det här. Alltså, lättförtjänta pengar. Lättförtjänta pengar, snabba cash. Det var väl ganska enkelt då också jämfört med nu. Nu är det ju som... Nu är det ju svårare, fast det är inte så svårt. Nej, men man kan ju tänka så som om det ändå är så. Det är inte så svårt nu kanske, men då kan man ju tänka hur enkelt det var då. Ja, fast då var det ändå svårt, alltså, förstår du, för det utvecklas ju hela tiden saker, så att på den tiden då var det ju som... Då tyckte man att det var svårt. Ja, då var det svårt. Alltså, förstår du hur jag menar? Ja, det är bara, jag tänker bara, jag vet ju inte riktigt. De här larmen fanns ju och vissa larm och såna här grejer. Så att det var ju ändå, men det var ju inte lika vanligt kanske som det är nu. På så sätt. Men det var ju ändå svårt. För det är ju samma princip. Du ska ju kolla larmen och sånt där och allt möjligt. Och, för på dyrare grejer hade de ju larm, förutom på snowboards och sånt där då. Men sen började de sätta larm på snowboarden också. Jag vet inte varför, men... Men hur gjorde man då om det var larm och sånt där? Men larmen kan man ju knipsa av. Men skjuter det inte då? Nej, eller har du 2 starka magneter så kan du sätta en på varje sida och så drar du bara bort. Okej. Man hade ju lite sådana där grejer. Man hade ju en avbitare. Man hade ju magneter. Ja. Det var lite mer affär. Det var ju lite, man utvecklade ju det här. Det var ju samma sak. Man kunde ju gå och sola gratis. Fast alla andra betalade. Men det var ju jätteenkelt. Du tog bara en ståltråd, körde in i den där och så klickade du på rätt grej. Ja. Och då kunde jag, hur många ska sola? Hur mycket ska vi sola för? Bara plapp, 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 plapp. Och så var det gratis. Okej. Lite som med backarna typ när du drog. Ja, och det är samma sak som det var med, vad heter det? På den tiden, man hade ju inte mobiltelefoner. Nej. Det kom ju senare på mobiltelefonerna och det. Men då kunde man skulle ju ha mynt för att kunna ringa hem och typ såna här grejer. Ja, men då kunde man ju också fixa med. Man tryckte in vissa siffror, så här fyrkant, stjärna, bla bla bla. Jag kommer inte riktigt. Och så mittenknappen och så stod man där som en jävla idiot och tryckte på dem för att kunna ringa. Man bara, alltså fan. Men det var ju ändå... Du var kreativ. Ja, vad var det? 2 kronor, 5 kronor. Ja. För att ringa och sånt där. Men man bara, varför ska man betala när man kan göra det gratis? Det kanske var en kul grej också i början. Det var roligt. Utmaningar så här. Vi hade. Men, lite fel utmaningar, men ändå. Ja. Och jag var ju inte själv. Alltså, den enda som gjorde det, utan det var ju ganska många. De flesta ungdomarna typ ringde så. Oftast alltså. Eller de som var busiga, om man säger så. Ja, jag förstår. Och så bara, men 2,50 för samtalet, då kunde man klicka, du får prata hur länge du vill. Nej men det var en grej som man lärde sig och alltså lista ut för att kunna ringa utomlands. Okej. Också för det fick man ju lära sig av äldre, av andra. Ja. Det här. Ja.
Men det ändrades ju, för först var det såna här gröna telefonautomater. Sen var det orangea med silver och svart lur och typ, ja. Telefonautomater. Ja. Det låter så roligt. Jo, nej, men det var ju också, ja, sen var det ju telefonkort och sånt, och då kunde man också lura telefonen. Alltså jäkla. Men alltid, det kanske man kan göra nu också. Vissa, alltså nu finns det ju inte telefonautomater. Nej. Men med alla såna här saker att det var svårt på den tiden med det. Och nu med, alltså det kommer ju alltid vara svårt. Man tänker, men gud vad enkelt det var då. Att göra, gud vad man kunde luras, alltså på många sätt och vara kreativ. Ja. Medan nu tänker man med vissa saker, bara, men gud vad svårt det måste vara att ta bilen där, säger vi nu. Nu tar vi. Men det finns för att göra det också kanske. Ja, det finns utrustning för det mesta. Det är ju som när jag gjorde sådana här piratkort till tv. Ja. Det var ju inte, alltså du programmerade dem med datorn. Man köpte speciella grejer, en läsare, kretskort och grejer, så stoppade du kortet så kunde du klona det där kortet. Ja. Ladda ner, alltså nu snackar vi 96, 97, 98 framåt. Alltså, 98 kanske framåt. Och då var jag ju lite äldre, då jobbade jag ju på krogen och sånt där, men då gjorde man ju, och det var ju en som jag känner som lärde mig att göra det, som jag jobbade med i dörren. Jaså? Ja, och då gjorde man ju de här kom hem-korten, typ. Ja, men det var ju svindyrt. Alltså det är ju dyrt nu också. Ja, det är ju. Ja, men då fick du alla kanaler och så fick du typ 2 uppdateringar, säger vi. Och så om det var något med kortet, men jag fixade. Och så tog man ju 2 500 per kort. Ja, jäklar. Det var 2 500 per kort. Säg, jag sålde säkert 100 kort. Alltså, men jag kan ju tänka med det. Alla ville ju ha. Ja, och då är man ju inte så... Nej, jag kan ju säga sådana här som åker med blåljus och lite andra och sådana här. De köpte. Ja, men det är det som är lite komiskt. Alltså... Jo, nej, men det är ju ganska... Sen var det ju lite större grejer då än det här med... Nu hoppar jag ju lite så här, men dom så där. Och så sen var det ju lite bilar och... Ja, det är ju inte så svårt att tjuvkoppla en bil. Det är ju bara slita bort kåpan vid tändningen, 2 kablar och så är det klart. Ja. Låsa upp en bil, det är inte heller så svårt. Alltså, då var det ju inte så svårt. Nej. Så att det var ju, som man kör bil då, typ lite sånt där. Jag tänkte när jag gick i 9:an och på första året, jag gick på bolaget. Okej. Och hade du någon så här falsklägg? Nej, jag hade ingen falsklägg eller någonting. Men jag hade ett knep. Jag jobbade faktiskt då i kyrkan som alltså vaktmästare, och så hjälpte vaktmästaren och sånt där, och så fick man ju, och då var det ju på söndagar, men på fredagar då drog man på sig kostym. Okej. Alltså när man gick på högstadiet tänkte, tog man med sig kostymen eller en rock så att man såg så där, kamma håret så att man såg lite äldre ut, kamma håret bakåt och sånt där, och så gick man in på bolaget, tog det jag bara, vad ska ni ha då? Så tog man det. Så tog man ju betalt för det givetvis också. Alltså du vet, jag gjorde ingenting utan att ta betalt för något. Nej. Jag skulle tjäna pengar på allt. Alltså, men jag har ju alltid varit duktig på att sälja saker, eller typ. Ja. Alltså, jag hade kunnat sälja sand i öknen. Typ. Jo, men alltså du är ju en jävel på det där. Ja, så att nej, men då drog man på sig kostymen, man såg så där bara, och så hade man med sig passet. Okej. Ifall de skulle fråga, för de gamla passen och speciellt utländska pass, de var ju lite krångligare för de här äldre tanterna att läsa, och så ville de ju inte prata engelska. Men ser man inte personnummer? Men det är ju inte på samma sätt, det är ju siffrorna bak, och alltså beroende på från vilket land passet är. Okay. Så istället för att det står 77 säger vi, så det står ju 1977, men då står det ju
2405 bla bla bla, men eftersom det står på ett annat språk så tänker de inte på samma sätt, och så står det på engelska också på sidan om. Du vet, folk var inte så noga, eller de kollade inte så noga, men jag gick in på bolaget, kom ut med kassar med sprit och grejer, och jag drack ju inte själv. Nej, Det var ju till mina vänner och folk man kände på, alltså som inte hade åldern inne. Det var ju när vi köpte grejer, men annars så var det ju mellanöl och grejer, men då var det bara att gå in på en affär och så gick man ut med dem. Okay. Det var som inte något. Så gick man ut med dem? Ja, man stoppade dem i väskan och så var det bara ett flak in i en bag, och så bara knatade ut. Okej. Eller så gick man ut en annan väg genom lagret eller genom nödutgång. Eller, ja. Det var inte att de kollade konstigt alltså, eller reagerade någon gång? Men man gick de tiderna där det var alltså pensionärer i butiker. Eller när det var typ lite personal. Okay. Du vet, man lär sig sådana där grejer. Ja. För är det mycket personal, då är det ju större risk att du torskar. Ja. Jo, men det är ju klart. Ja. Samma sak på bolaget. Då kunde du ju plocka på dig, ja men säg, någon spritflaska och grejer och sånt där. Men när man gick då till kassan så bara, de bara legitimation. Så tittar man på dem och man bara, ¿qué? ¿Qué? No comprendo. Och typ sådär. Tills en polares morsa kom på mig för hon jobbade. Ja, fan. Hon ville i frid nu. Men hon... Men det gick alltså, hela 9:an första året på gymnasiet. Så det gick ju ett tag. Ja. Och man gick ju dit typ kanske 2 gånger i månaden. Eller ja, när det behövdes. Ja. Så att det var ju... Och så passade man ju på då att hon inte skulle se en. Och det, men den ena dagen så kom hon bara, så bara, hej, får se, hur är det med dig? Jag bara, hej då. Jag är lite bråttom. Ja, nej, men det var ju, men alltså tänkte att ibland så vart man som bara ID, legitimation, jag bara, no comprendo, typ jag spelar dum. Ja. Eller bara... Det är kanske det bästa ibland, att bara spela jävligt dum. Ja, och då fick jag ju handla. För de vet ju inte vad de ska... De blir ju bara så här, ja, vi kan ju inte bara... De ids inte hålla på och tjorva, och så är det kanske några till i kön. Ja, eller... de blir stressade och tänker, ja, men vad ska vi göra liksom? Vi kan ju inte neka dem bara. Nej. Alltså för att de inte... vet. Nej. Och så sen var det ju lite halvtaskig engelska man körde, du vet, för jag var inte så duktig på engelska då. Nej. Och så man bara, do you understand? Huh? No. Och så gjorde man 20. Ja, att man var 20. Ja. Jag bara, var inte, och så jag bara skrev. Och de bara, när det är, och så hade man lärt sig ett födelsedatum då. Ja. Att man var född då, så att man var 20. Fast man kanske var 17, 16. Sådär, ja. Men det är lite små dumheter. Ja. Sen började det ju väl lite mer allvarliga saker och sånt där. Men det är ju... Ja. Nej, det var... Alltså jag kan säga så här. Den gången jag torskade, jag gick aldrig mer och tog parfymer. Vadå då? Var det bara... Ja, men det var en grej som bara, nu vet de vem jag är typ. Ja, alltså du var smart i det tänket, för man vill ju inte... Fast han tog mig utanför, alltså på Storgatan. Ja, okej. Hade han följt efter? Ja. Eller? Ja. De hade ju sett, för de hade ju märkt att det hade försvunnit mycket grejer. Ja. Så att då var det ju, då tog de väl in så här civila som gick och kollade och sånt. Jo, för det var ju inte heller, det är ju det jag tänker. Många bara, men jag har ju tagit parfym och man, alltså, men det var ju lite mer som business att sälja, och då, alltså ni gjorde väl det ganska ofta, kan jag tänka mig. Jo, några gånger i veckan. Ja, inte det här bara, jag vill ha den där parfymen. Och på den tiden fanns ju inte så många butiker heller. Nej. Då var det ju typ Domus. Och så Åhléns. Ja.
Ja, och så sen vart ju Åhléns lite utsatta också då på den tiden, men det var ju som inte något. Men jag kommer ihåg, vet du, att när jag var, vad var jag, 16, första gången jag hade husrannsakan hemma, Okej. då bodde jag hos mamma och pappa. Vad var det för 15. då? Jag var misstänkt för narkotika. Fast jag Mhm. hade ju ingen narkotika Mm. hemma. Alltså narkotika, nu är det då grönt, röka. Ja. Det var ju grönt eller brunt, men grejen var så här att jag var polare med en snubbe som kom upp från Göteborg. Och då var det liksom på den tiden, ja, det kom från Stockholm, Göteborg, då var det som så här, åh fan, häftigt och så där, du vet. Ja. Och den här idioten åkte ner till Christiana. Mm. Köpte med sig en massa saker. Men han skyltade så mycket med det. Han Mhm. kom ju med värsta så här jacka med majablad på Men- ryggen och typ man bara, Smart. åh nej. Och jag hade ju inte det hemma hos mig och det var ju inte så att jag hade, jag rökte någon gång så där. Men det var inte hemma. Det fanns ingenting hemma. Okej. Och då kom de och jag kan säga, mina föräldrar var inte glada. Det kan De jag gick ju tänka igenom mig. hela rummet och han bara, ja. Jag kommer ihåg de knackade och öppnade och så bara brickan visade han. Mm. Och då såg jag min pappas blick och jag tänkte, nej, det där kommer ju ont sen. Mm. Så att det var ju, ja. Men det Gick fanns de igenom de hela gick igenom lägenheten? allt. Ja, Alltså hela. hela lägenheten. Mest i mitt rum, men de gick igenom vissa i Ja. skåp och sånt där. Och men det spred ju sig ganska fort också. Så att den tjejen jag var tillsammans med då, hon hade ju själv hemma. Okej. Så hon spolade ju det hon hade. De kollar och typ, du vet, Ja. så här. Och det var ju inte så lätt att ringa på den tiden heller. Så det Nej. var ju, man bara fick jävla skicka röksignaler bara med ett majablad bara och så kanske en aina som springer efter dig. Nej men typ. Så att, men det var ju inte bara han. Röksignaler. Ja men vad fan, man skulle ju ta på varandra ju. Åh gud vad jobbigt det där låter. Men grejen var så här, jag var inte den första som de var till, utan de var till några andra och det var ju någon som och sa. Ja. Och sen var ju den här killen känd tydligen då från Göteborg. Ja. Han var en sån här som vart skickad så de skickar nu ungar till andra städer Ja, eller så här okej. placeran Ja. typ. Fast han var ju 18 Mm. och det. Så att det var ju lite lite jobbigt. Då, fast du inte hade något så kan jag ju tänka Jag hade mig att ingenting. då börjar de... Jag pissade helt clean. Ja. Ingenting. Men Och det vart ju som, ingenting. Det är bara, vi går ju på indicier, alltså på att vi har fått höra och sånt där. Och den här polisen faktiskt narkotikaspanare. Ja. Han var väldigt bra. Okej. Faktiskt, för att vara snut. Ja. Han förklarade väldigt tydligt för mina föräldrar att det är någon som har sagt någonting och de måste kolla. Men det finns ingenting och jag har pissat och de har kollat och det finns ingenting så att jag har ingenting med saken att göra. Okej, men det är ju bra. Ja. Alltså, så att det var ingenting sen att de fortsatte att misstänka och börja hålla på. För så kan det ju vara. Ja. Det var ju ingenting, alltså det var ju som tur, alltså om man säger så. Och då fick man ju sig en liten som tankeställare, men det var ju några som vart ju tagna in på förhör och jag åkte ju aldrig in på förhör. Nej. Utan jag hade ju ingenting och så. Men jag kan ju säga de flesta som jag kände ju ganska många rökte. Så att det var ju fest, rök. Du vet, jag bodde ju på Skurholmen
på Brogatan. Jag kommer ihåg min första lägenhet. Det var ju en etta på 20 kvadrat. Oj. Med kokvrå. Nej men gud. Och så hade jag min lilla, en liten katt. Hur gammal var du första? Jag flyttade hemifrån när jag var 16 och ett halvt typ. Ja, det var för att jag kunde inte bo hemma riktigt. Jag kom inte överens med pappa och det. Och så till slut så, jag hade ju kontakt med SOS då. Alltså jag hade ju en sån här kontaktperson och det och så. För jag var ju stökig. Ja. Jag var ju lite stökig. Och då fick jag lägenhet och så då var det ju som, då fick jag bo själv. Men det kan ju ha varit bra. Ja. Men det var ju alltså någon gång när man hade fest och det så var det ju då var det ju det här gymnasiet. Alltså jag hade ju inte kommit in på gymnasiet. Jag fick ju gå IV, smartprogrammet. Och vad heter det, grannen min, det bodde ju mycket studenter där kring på Brogatan och sånt där. Hon som var granne med mig mitt emot, vi var ju vänner och sånt där. Så att när det var fest, då öppnade man båda lägenhetsdörrarna. Och då var det trafik där inne, alltså fram och tillbaks, överallt och sånt där. Ja. Och jag kommer ihåg att jag hade ju somnat lite full. Så vaknade med att någon har blonderat fan håret är framme på mig. Jag bara, så jävla idiot. Alltså de hittar ju på allt jävla möjligt. Alltså grabbarna på den tiden. Alltså allt för att jävlas, du vet. Jag hoppas, hade de tvättat ur det då? Om de hade blonderat. Jag tänker så att de inte har bränt. Ingen aning, men alltså när jag vaknade så såg jag ut som en jävla skunk. Nej men då var det ju bara raka av sig håret. Ja, det är ju tur då. Att du inte... Så att det var ju lite sådär, vad ska man säga. Det var lite... Men det ska bli spännande att höra sen när du kommer in på... Du vet, 90-talet, då var det ju mycket skinheads här i stan. Ja. Alltså, då såg man ju de här nassarna på riktigt. De visar om sig. Ja, de hade ju uniform typ, om man säger så. Uppkavlade jeans, Dr. Martens-kängor, bomberjacka. Och så kanske någon hiphop t-shirt eller något sånt där, vissa som inte förstod bättre. Och så när det var 30 november varje år så var det ju, alltså om man säger så här, det var demonstration, det är kristallnatten och allt det här. Men på helgerna så kom ju de här skinnskallarna från hela Norrbotten. Kalix över Kalix, alla de här byarna. Ja, jag kan... Till Luleå. Men då gick ju alla Luleå-kids ihop mot dem. Lite annat på den tiden. Vi tjafsade, det var Björksborse, Hertsö mot Sunderbyn, Gammelstan säger vi, och så Tuna var med där också, typ, där. Vi höll ihop, men det var ju så här gruppering. Ja. Men när alla de här kom, då gick alla ihop, då var man inte ovän med någon. Nej, då höll man ihop liksom mot. Och var det någon av dem som gav sig på någon, då gick ju alla på. Så det borde du vet ju att du var i kravaller här i stan en gång i tiden på Gyltsudden. Nej, jag vet inte. Kanske att du har berättat det någon gång, men jag kommer inte ihåg. Det började, om jag inte minns helt fel, med att en polishund bet en kille. Okej. Och då var det ett jävla liv. Det var ju alltså riktigt, alltså på Gylsa, det var ju poliser överallt. Det var ju ungdomar överallt och det var ju, för det var ju alltid, man träffades, det var ju alltid fest på Gylsa. Ja. Eller någon annanstans. Aronsbadet, det var man ju bada typ hela sommaren på kvällen och det i stort sett. Nej, men det var ju lite... Ja, alltså jag tänkte just säga, då hände det någonting i alla fall, men det lät ju lite hemskt. Ja, men alltså... det hände grejer. Men när de här skinheadsen kom då, om man säger så, då, det var ju många av de här
vad ska man säga, som nu kanske håller på ett visst parti och sådär, som var ju verkligen emot det här. Och de var ju också med och typ, ja. Så vi jagade dem efter tågrälsen, alltså vid järnvägsspåret. Ja. Jagades de iväg runt hela stan. Jag kommer ihåg en gång en polare till mig. Han var ju adopterad från Ecuador, tror jag, eller Colombia och sånt där. De kom körandes, du vet, på Kungsgatan. För det var ju busshållplatsen för Bergnäsbussen. Okej. Vid Gula huset, gamla posten och det. Ja. Så att då kommer de körandes i någon jävla bil och sånt där. Och så har de dragit ner och så drar de ner rutan och bara hej, och du vet allt det här. Ja. Och så kastar de ut som någonting, en fackla. Och så tar han upp den här facklan och bara silar den rakt. Så att han, alltså jag fattar inte vilken jävla röta han hade. Rakt in i bilen. Så alla de här skinbollarna, tennisskallarna hoppar ju ut som man såg ut. Man trodde att det var en jävla pingismatch. Och de bara, och så bara ut med den och bara, det brinner och så bara iväg körde de sen. Och det var liksom, de är ju som de brukar vara. De ger sig på folk när de är själva. Alltså, när jag är själv så kommer de. De vågar. 10 stycken. Ja. Eller 5 stycken. Jag kommer ihåg när jag stod och väntade på bussen borta vid Hertsö-rondellen, alltså Statoil, CK där. Då kom de körandes i en sunkig Volvo, typ 240. Och så kliver de ut flera stycken. Och jag står ju själv där. Men då är de tuffa. Då var de ju bara, man bara, ja, vad ska du göra? De är ju så tuffa så länge de är flera mot den. Ja. Det är ju som nu också. Men det är ju, alltså tänk dig som med min kusin. Han bor ju, jag vet inte om jag har berättat det, men han bor i Skåne. De bor i Skåne, min farbror, och jag har inte träffat dem på typ 25 år eller något sånt där. Men jag vet om att du har. Ja. Men min kusin, han skulle hjälpa en farbror som de hade höll på att dumma sig mot. Och han gick emellan och sånt där. Och de var ju typ 7-8. Så att de misshandlade han ganska rejält. Han försvarade ju sig och sånt där. Men han fick ju ligga på sjukan. Han fick ju käken avbruten och typ, de sparkade med stålhätta. Fy fan. Och lite sånt där. Fega jävlar. Fy fan, vilka jävla fegisar. Och det var för att de höll på med en gammal farbror. Alltså, och dumma sig. Herregud. Snacka om att bara gå lågt. Ja. Nej, men alltså det var ju som helt sjukt, och det var ju i Skåne då. Alltså det var ju, här uppe var det ju ganska, man såg det väldigt tydligt. Alltså vilka då var som det var tydligt, vilka. Ja. och nu är de mer... Nu har de ju bytt bomberjackan, kängorna och jeansen och det mot kostym vissa. Och vissa har ju lämnat säkert och sånt där. Man har ju sett någon dokumentär och sånt där på tv. Att vissa ångrar sig, men det var ju alltså... Det finns ju vissa filmer som är baserade på det här som har gjorts i Sverige. Jo, den där jättebra filmen. Kniven. Ja, Buss 807 tror jag heter det ena. Sen finns det finns andra filmer och där de träffas. Alltså det var ju mycket där nere i Gamla stan hängde de ju på i Stockholm, och så nere vid Slussen och sånt där. Så att det var ju alltid... Nu går de ju inte ut att... Nej, nu sitter de på nätet. Ja. Och håller på. Och de går ut vissa och sånt där. Men nu har det ju börjat blomstra lite grann det här med det högerextrema igen. Jo, vissa klubbar och sånt där. Där de har ju misshandlat folk i Stockholm. Alltså gett sig på helt oskyldiga människor som inte har... Bara för att de ser utländska ut. Men de går inte klädda. De går inte klädda på samma sätt. Nej, utan de... Ja, så att det är ju annat. Och det var ju... Vi hade ju några sådana där som var ju här i stan. Jag kommer ihåg innan ville ju döpa... Ansökte om att ge sitt sonnamnet Hitler, Adolf. Han var ju nekad. Alltså. Man bara, vilken smart
jävel. Ja, stackars barn. Det är ju barnet som blir drabbat. Ja, nej men Om det den var ju, hade fått det namnet. han hade hakkorsflagga hemma som tavla i vardagsrummet och ja, det var ju massa sådana här, alltså Okej, om riktiga. du hamnar i en period i Ja. ungdomen att du inte vet vad du vill vara typ. Ja, Men att du liksom fattar sen i att tonåren. Ja, ja, du absolut. vet, alla i tonåren vet ju inte vad de vill vara. När du inte har någon, alltså när du söker efter en identitet. Men det är väl då de här som fortsätter, Ja, det är deras identitet. Ja. De har inget annat. nej, de vet inte bättre och det är ju liksom, man bara, vad är det att se upp till någon som gasade ihjäl över 1 miljon människor? Alltså, Det är så och det här. jävla hemskt. Att de nu, alltså tänk dig 2026, 2025, de går och heilar. Man bara, alltså man skulle skämmas, alltså arslet av sig. Alltså hellre går jag då snattar i en butik Ja. och om jag åker fast, än att jag går och heilar på stan. Jo, 100 Alltså, gånger om. Visst, det är ju också dumt och det är ju... Det är också skämmigt, men det är 100 gånger skämmigare att gå omkring och heila och stå för att hata på... Ja, och sen bara förneka förintelsen till exempel. Ja, det är ju som det här, man ser ju det som händer i USA nu. Det är ju, han är ju typ som en Hitler. Alltså, jo, men precis. Det är ju det. Nej, men så att det är ju lite sådär, men ja, lite kort sådär liten kort tid där. Men som tur är, jag har ju aldrig fastnat inom missbruk eller någonting. Alltså jag rökte ju braj. Och sen har man testat allt möjligt och sånt där, men det var ju som inte något sånt där som tilltalar mig. Nej, du hade turen med det psykiska. Alltså att du är psykiskt instabil, höll jag på att säga. Alltså med stabil psyk. Vissa... Däremot att jobba på krogen, det ställde ju till det ganska mycket med krökandet. Alltså med att dricka. Ja. Man drack ju typ onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Tisdag. Ja, men det är ju också... Det är ju ett missbruk, så att jag drack ju väldigt mycket på den tiden. Det var ju alltså, man drack ju så fort man hade en chans. Man hade alkohol i kaffet, man hade det i drickan, man hade alltså när man jobbade eller Ja, det var vanligt då ju. Ja, och så en till dig, en till mig. Shots och sådär. Ja, fy fan. Alltså det var inte på samma sätt som det är nu. Nu är du nu är du personligt ansvarig, till exempel om du serverar någon som är överförfriskad. Det finns, allt har ju ändrats. Men du kan ju inte ens, för de kommer ju göra kontroller och sånt där. Men då var det ju inte på samma sätt. Nej. Alltså tänkte man, det var som okej. Och dricka. Ja, så länge du kunde uppföra dig. Alltså man drack sig ju inte packad. Nej, eller men om du man tar drack en ju, liten... Man tog ju en liten jäkel då och då. Sådär. Ja, men jag kan tänka mig att det var lite mer slappare då än nu. Nu är det ju väldigt... Jag kommer ju ihåg, jag var ju han som lärde mig inom servis, alltså att servera. Helt underbar person och han var ju upplärd i Frankrike, hade han jobbat och sånt där. Sen när jag jobbade på stora hotellet här i stan, då var det ju, man hade ju efter man slutade jobba, på sommaren, då drog vi på Gylsaudden och få ner och kröka och spela beachvolley och typ och sånt där och rökte något blås och sådär. Sen somnade man på Gylsa. Ja. Ja. Där, typ och sen gick man på jobbet. Ja, fy fan. Det låter jobbigt.
Ja, man duschade, man hade ju grejer i skåpet och så duscha och så bytte om och så satt man där. Man bara, fy fan, aldrig mer. Och så var man igång. Och så samma sak igen. Ja, alltså det var ju det var ju som, ja, det var ju okej. Det var bara rulla på. Det Ja, var som alltså, i den cirkeln. Den cirkeln. Jag kommer ihåg en polare till mig. Matstället fanns i stan. Mm. Jag hade druckit så mycket. Jag hade druckit en hel flaska Gold Strike. För jag var på Cleo. Mm. Det var ju 2 barer. Och så Mm. ena bar, nej så se, nu är det bra, nu får du inte dricka något mer. Du är tillräckligt full. Jag hade suttit på, jag är inte full. Jag är bara trött. Och det är inte ofta jag ser, alltså man får se. Men en flaska Gold Strike, det är ju typ 30-procentigt. Mm. Och så tände man ju eld på alkoholen och så svepte man. Man satt, alltså det var shotsglas, man tände på, satt handen över så att man kunde lyfta upp den. Ja. Och så skakade man så svepte man den och så var det så här guldflingor i den och det. Okay. Och alltså det smakar ju lite kanel. Oj, det är som du inte är så nej, mycket för. Det är ju väl sen dess jag har svårt för kanel. Och då hade jag druckit det och så står jag och lutar mig och jag tänker inte att det är folk där inne. Och så drar jag världens, de sitter väl och käkar just vid rutan. Nej, men. Världens kräk. Nej. Och han bara tog mig, jag kommer inte ihåg hur jag kom hem. Alltså, han berättade sen efteråt att han tog ju hem mig. Ja. Jag vaknade med en cheeseburgare under kudden. Åh gud, såna där. Ja, men jag värmde den och åt upp den. Jag var hungrig när jag vaknade. Såna där gånger önskar man sig bara under jorden. Ja, alltså jag lovar dig. Från matstället en annan gång hem nerför backen där vid Gamla Åhléns. Och så gick man ju på baksidan in till min lägenhet där i Strandhuset. Ja. Jag vet inte hur många gånger jag halkade och ramlade. Det var ju glashalt ute också i för sig, men alltså jag var så fy fan. Det tog säkert en halvtimme och jag ringde ju farsa. Nej, det var på sommaren. Men då var det vinter och så jag halkade och det. Ja, nej men fy fan alltså. Jag fattar inte att man inte bröt något. Jag hade velat se dig så någon gång. Vad hemsk jag är. Men aldrig att jag, alltså. Nej, men det är väl därför jag har blivit mer så här kanske tålig. Jag vet inte, för jag kan ju dricka ganska mycket. Men när du väl dricker, då kan du ju dricka mycket, men du blir ju ändå inte, alltså visst att jag har ju sett det lullig sådär. Ja. Men aldrig. Nej. Alltså jag kommer inte ihåg att jag har det. Det var ju som när jag bodde i Kiruna. Jag tömde ju en tequilaflaska. På 10 minuter. Åh fy fan. 10 minuter. Och varför? Jag kunde dricka tequila. Det var som... Jag kunde dricka tequila. Det var ju som vatten. Så då tog jag den på 10 minuter. Och så är det ju så jävla kallt där uppe också. Så att det är ju... Nej, men... Det är därför alla dricker så mycket. Jo, nej men alltså det var ju som inga problem. Alltså jag kunde dricka en whiskyflaska. Och man såg inte att jag var full. Nej. På gott och ont. Ja. Men sen var det ju, om man säger, man slutade med det där och det var ju, som tur är så att jag inte blivit alkoholist på grund av det. För det är ju många som har jobbat inom krogen som har ju blivit eller fått alkoholproblem. Ja, fast det kan man ju säga att du hade då, kanske. Alltså alkoholproblem. Nej, jag var bara lite törstig. Ja, det är väl hur man ser det, men du kunde sluta i alla fall. Ja, det var ju som inte att det är ju som nu. Alltså, jag dricker ju typ aldrig. Jag kan dricka en liten whisky eller 2 hemma någon gång sådär. Eller typ, vissa tillfällen, men jag kan säga, jag har inte varit ut på krogen. Det var väl sist 2013. Ja, vi var ju på krogen någon gång. En gång där. Ja. Nej men, 2014, 15. Nej, 13, 14 på krogen så. Alltså, sen... Ja, men då har jag varit själv då. Ja, du har varit själv, jag vet. Jag trodde det var med dig. Ja, nej, när du kommer, jag har ramlat.
Jag har ramlat. Fy fan. Det var ju typ när vi träffades där som Mm. sådär då. Det Åh var ju lite, gud, det ja, det det skippar vi nu. jo, det Så gör vi. Det var ju som inte, nej men det är lite mer sådär, lite mer, vad ska man säga nu där, eh, lite mer om vem José har varit sådär. ja. Sen finns det ju värre grejer, som när jag hade ju vissa planer på att göra en viss sak som jag inte kan nämna så. Om Mm. man säger så här, jag hade ritningar, jag hade allt. Men det Mm. hände inte. Det var nära, men det saknades två personer som man verkligen, Mm. allt var färdigt, men Ja. så, ja, jag vet inte. Jag tror att det är det Ja. Jag mycket. tänkte säga, det var väl tur det. Ja, för då kanske jag inte hade suttit där. Eller jo, så länge fick man ju inte för sånt här då. Eller ja, man fick ju, men det var ju inte så att du fick ju Det beror väl på. vad man gjorde. Det finns ju de som har gjort ännu värre grejer och Ja. de är ju ute. Ja. Så att det är ju, nej, sen var Ja. det är ju tur att det inte var lika heller så som värdetransporter här uppe eller något och såna här grejer som det var i södra Sverige. Och jag kan säga, jag är nog glad, väldigt glad att jag stannade kvar i Luleå när mina föräldrar eller familjen flyttade ner till Uppsala. Ja. För de bodde ju i Gottsunda och det var ju, alltså jag har ju 2 yngre bröder, men min yngsta bror han var ju lite som jag. Inte så att han gjorde ju snodde och snatt och såna här grejer. Eller gjorde, utan han var mycket ute och fightades. Ja. Och Men det var tur att du stannade kvar här. det var nog tur, för jag kommer ihåg när lillebrorsan var uppe och hälsade på i Luleå en sommar. Så var vi ute på krogen. Ja. Och då var det några stycken som fick veta vilka bröderna Vallejo var. Okej. Om man säger så. Det började så här, vi var på toaletten. Mm. Och det var någon som började tjafsa med brorsan. Och då, det slutade med, vad var de? 10 pers. Okej. Ja. Vakterna gick inte in, de ställde sig utanför dörren. Ja. Så att ingen kunde gå in på toaletten, om man säger så. Jaha, okej. Så att, och sen kom ju polisen och de bara, ja, vilka är det? Är det ni två som har, Man, alltså jag och brorsan Ja. då? Och så bara, vart är de andra? Vilka var de? Jag bara, alla de där. Och Ja. de bara, ni två? Ja. ja. Men de är ju som, jag bara, ja, det spelar ingen roll hur många de är. Rör du min lillebror så då. Så vakterna höll på de där Nej, vakterna lät inte någon, de öppnade dörren och såg Ja. mig och brorsan. Och så stängde de. Ja. Tills Okej. det var färdigt, om man säger så. Ja, okej. Så att det var ju, så att på så sätt är jag glad att jag stannade här uppe. För du är ju väldigt också överbeskyddande. Ja. Och det är ju bra. Det är ju Ja. Men tänk dig jättefint då, att vara det, men det kan ju bli väldigt. men tänk då, lillebrorsan är ju likadan. Ja, men det är ju det jag menar, ni är ju båda. Ni Mm. skyddar ju varann, familjen. Ja. Och, Så mycket som det krävs. ja. Och det är ju så det ska vara såklart. Men det hade ju kunnat gå. Ja, men det är ju det jag menar, och så tänker jag ju på han och hans grabbar i Uppsala. Mm. Då, de var ju som välkända. Mm. Det var ju som, tänk dig, jag hade varit där också, 2 likadana. Ja. Typ, om jag säger så här, jag vill inte tänka på hur det hade kunnat sluta. Det är ju, så att på så sätt är jag nog glad att jag varit kvar här uppe. För då kanske det inte hade gått så bra som det har gått för lillebrorsan. Nej, precis. Och så som det har gått för mig ändå, trots allt. Ja, men du måste ju berätta mer om. Jo, det kommer. Det kommer. Jag värmer upp lite grann så här, så att nu det kommer att komma. Jag kan säga så här. Jag har inte varit så snäll. Mm.
Jag har gjort mycket dumma saker. Min snälla lilla björn. Ja, men då, alltså jag har ju inte gjort illa människor så. Utan Nej, det, nej. jag kan säga så här, det handlar om lite om allt möjligt, men det handlar om stora pengar. Ja, Alltså om saker som det var mer organiserat, om man säger så. yes Och box. det kan ta lite längre tid att berätta om. Så att, men jag tänkte, vi stannar här, Mm, så får jag tacka dig så hemskt mycket för att du var med mig ja. idag och podda. Tack för att jag fick vara med och podda. Det är alltid lika kul att podda med dig. Detsamma. Så att det är det. Och det känns som ganska skönt också när man ska berätta om vissa saker och sånt där, för du vet ju. Ja, Och så att det, på så sätt känns det bra. jag ser inte chockerad ut. Nej, Eller? nej. Men tack så hemskt mycket för att ni lyssnade, och fortsättning på det här kommer, och var rädd om varann. Kärlek och respekt till alla, så hörs vi. Ha det bra. Tjingeling!